Nu tänkte jag berätta lite grann om Stockholm Archipelago. <laughs> och det passar ju väldigt bra när jag nyss har pratat med Susanne. Här. Det här är ju ett... ska vi se här. Kan man? Kan man? Ja, det kan man. Alltså, Stockholm Archipelago är ett samverkansprojekt som löper med tre år. Det är rullande, alltså. Så att det heter projekt, men det, är faktiskt, det har pågått ända sen det började 2011. egentligen. Och Sen 2015 så har Stockholm Archipelago liksom jag kan ju vara en destination, ja. Men egentligen så är vi mycket mindre eftersom det bara är jag och de samverkansparterna som vi har med. Det är alla skärgårdskommuner och det är ju Stockholms stad, som ni hörde, visst i Stockholm, Skärgårdsstiftelsen som äger 14 procent av allt mark i skärgården och Region Stockholm. E så vårt uppdrag det är egentligen att jag ska försöka, eller vi tillsammans ska öka kännedomen om skärgården utomlands och möjliggöra affärer för företagen. Det här med internationell marknad, ni ser ju där uppe att vi har ganska mycket att göra egentligen. Att redan 2019 så hade vi bara 14,9 procent utländska besökare, eller gästnätter ska jag säga, i Stockholms skärgård. Så vi har ganska mycket att göra. Och ni som hörde till exempel titta på Rapport och Aktuellt in, innan pandemin eller under pandemin när man pratar om att alla längtar efter hav, hav och kust och havsupplevelser. Ni märkte nog att man pratar mycket om Gotland och västkusten och så. Jag, jag hörde inte en enda gång att de pratade om Stockholms skärgård faktiskt. Och jag tror att det är någonting som ligger i det att vi är så många som bor. Vi är ju ändå över 4,5 och en halv miljon alltså som bor i det här området som heter reg, reg, Stockholmsregionen. Men det är lite intressant att veta. Sen organisation ska jag inte tjata om, men vi har liksom en organisation där vi jobbar tillsammans och där är samverkan verkligen. Vi behöver jobba med varandra för att lyckas med det här. Jag har mycket arbetsgrupper, jag har referensgrupper, så det är ett stort samverkansprojekt helt enkelt. Det vi gjorde som jag tror är intressant för er att höra, det var att redan 2019 eller Jag började i januari 2019, och då började jag tänka så här att när jag tog hit utländska resarrangörer, att Jag fick en lång lista från Tyskland och UK och alla att de ville ha det och det och det och det. och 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 det och det. Och jag kände att Stockholms skärgård kan inte ge dem det. Och då, måste jag, då kände jag så här, att det måste vara något fel. För att, alltså, vi kan inte åka tillbaka. Jag kan inte hålla på att göra om Stockholms skärgård utan vi måste faktiskt använda Stockholms skärgård som den ser ut. Och då började vi titta på det här, och då gjorde vi, då gjorde vi en ganska stor... Jag tror att Visit Dalarna och Skåne och andra var med i en, en liten ung, vad ska man säga, utredning kring framtida naturupplevelser och hur kunden ser ut. Och då, kom, då använde de det här med tribe. Jag hörde att Camilla också använde det. Och då förstod vi att ja men herregud, vi måste ju titta på ett intresse. Alltså vi, vi följer nu, sen 2019, ett intressesegment. Vi kallar det naturtriben. Och vad är då det? Jo, det är ganska banbrytande, tycker jag. I alla fall jag som en så kallad lite halvdestination. För att det handlar om att vi struntar i om de kommer från UK, eller Tyskland eller Sverige. Och vi, vi vill attrahera dem som vill ha en naturupplevelse. Och vi spelar ingen roll om de är en hon eller han eller det och så om de, vilken ålder. Och då förstår ju ni att vi jobbar på ett annat sätt. Så från, från 2019 så börjar vi titta på den här naturtriben. Och Då är det samma beteende och värderingar som delas. Och det vet ju ni, ni jobbar ju med Naturtriben. Och det har blivit startskottet för en ganska lång resa för oss. Och just också när pandemin kom så kunde vi fortsätta jobba precis i samma spår. För Naturtriben finns ju likväl i både Stockholm och Sverige som utomlands. Då. Det här vet ni, så det här tänkte jag inte gå igenom. Men vi har ganska mycket underlag kring den här naturtriben som vi har riktat in oss på och som vi menar med naturtrib. Och Det försöker jag jobba med i Stockholm Archipelago mot företagen. Vi har ju en del här nu. Det vi kom fram till det var ju det här att produkter... Vi, skulle, vi har en ganska svår destination. Vi är väldigt mycket folk under juli. Så nu har vi börjat sagt att vi jobbar inte med juli. Stockholm och jobbar med augusti, sen, sen sommar och höst nu och så försöker vi pusha det dit. Vad vi behöver är ju sampaketerade produkter. För ni, ni vet säkert att det är ganska svårt att ta sig ut. Först ska man veta vad man vill ute efter. Sen ska man veta att man kommer ut dit. Sen ska man veta att man kommer hem också. Så att vi behöver sampaketerade upplevelser. Så vi gjorde en ansökan till Jordbruksverket och var glada att vi fick insatserna för att sampaketera. Och då menar vi resan ut, alltså transporten, alltså naturaktiviteten som vi vet är resanledningen för folk. Och sen kommer boende och maten. Det här är en av de här premiumprodukterna som vi har jobbat fram. Och jag vet ju att Get Out är här nu med Jakob och det är ju natur... Naturaktiviteten är i fokus och i den här produkten så är det just paddling. och Den är lite mer mot njut, njutarhållet, skulle jag vilja säga. Så jag skulle vilja... Det varit en snabb introduktion, men jag tänkte att jag... ni är säkert jättetrött på alla destinationer som ska försöka tränga sig in och prata. Så jag tänkte att jag håller det här lite kort och så bjuder jag upp Jakob på scen. Välkommen, Jacob. Tack så mycket. Kul och, att vara här. Ja, och Vi vet ju att vi, vi kommer också att ha, visa lite filmer så vi kommer att få en lite djupare introduktion av dig faktiskt senare idag. Så det. Det, det kommer lite ja. efter. Men eh, jag skulle vilja prata med dig om... Ja, men du kan säga dels... Ni har ju Get Out Kayak, och ni ja. har även ett annat företag. Det kan du väl ja, berätta precis. om? Ja, precis. Get Out Kayak är en kajakuthyrare och också ett... Eh, vad ska man säga? Ett premium kajakuthyrning brukar vi säga med, med, där vi paketerar friluftspaket och kajak. Och sen så har vi också guidade Sen har vi också Stockholms kajakled som är ett ledinitiativ. Mm. Eh, där vi försöker oss på att dra eh, kajakleder som är så skyddade som möjligt och dragna på ett eh, hållbart sätt eh, och som ett hjälpmedel för människor som vill upptäcka själva. Oh. Och jag är lite intresserad. För det här med, vi har pratat lite med Susanne också om det här med sampaketering med boende. Och vi har ju dessutom transportföretag som borde paketeras, och aktivitetsföretag. Och Jag vet ju att vi är precis i begynnelsen. Alltså det här ska ju gå ganska fort. Det här projektet. Men vad, vad var det som fick er att ändå vilja vara med och lägga tid av er dyrbara tid för att få till stånd de här sampaketeringarna? För oss, så, Vi ser ju ganska tydligt på eh, de som kommer till oss och eh, paddlar kajak oavsett vilket erbjudande de väljer. Att, eh, när det gäller svenskar då har vi egentligen hela spektrat från ja, men ganska, ja, men ungdomar egentligen, och kompisar som kommer och hela vägen upp till pensionärer som kommer att paddla tillsammans. Eh, men när det gäller internationella gäster då, eh, ser vi ganska tydligt att ja, men det är ungefär upp till 35-40 och sen, sen har vi liksom inte några fler som kommer. Jag funderar på varför, hur kommer det sig då? Eh, och Jag tror att en stor anledning är att eh, det vi erbjuder det är ju de facto är eh, ganska extremt för många. Om man är, liksom, för svenskar är ju friluftsliv något väldigt naturligt. För många svenskar, säga, för inte för alla. Men eh, kommer man från till exempel eh, ja, men Tyskland eller Nederländerna så ska man både vara intresserad av att paddla kajak, och inte då kanot i en sjö utan kajak på havet, och sova i tält. Eh, vilket de flesta gör, om de inte ordnar någon, någon eget eh, paket och, och bokar boende på något hem eller boendehandläggning. Eh, och det gör ju gruppen ganska liten. Ja. Och jag tror någonstans så att eh, ja, desto äldre man blir, desto mer bekvämlighet förväntar man sig. Man vänjer sig vid en ny standard man kanske inte tycker det är jättekul att bo eh, fyra nätter i tält. Så för oss så handlar det om att hur, hur ska vi då eh, kunna erbjuda eh, en aktivitet som är eh, härlig och lättillgänglig eh, med kajak som färdmedel men där man också får eh, möjlighet att njuta av andra eh, boendeanläggningar men också kulinariska upplevelser. Mm. Eh, och det är någonting som vi inte kan erbjuda om vi inte samverkar. Eh, och vi vill ju fokusera på, på kajakpaddling och på våra, på våra turer, så att, eh, det var väldigt logiskt att att leta, leta efter sam, samarbetspartners. Och när vi fick ja. möjlighet att av projektet så var det ett väldigt lätt sätt att komma igång med det. Ja, och vi skulle säga att det är Sandhamn seglarhotell och Haru natur och öppet hav som ingår i det just det här paketet. Ja, det ja. Men vad bra, Jacob. Och du stannar ju också hela dagen och ja, kvällen, middagen. Så jag hoppas att du får många nya kontakter och gamla kontakter här. Det hoppas jag verkligen. Tack, Jakob. Tack så mycket. Du ska du få en påse också. Ja. Den ger Cecilia. Tack snälla.